Hej då, och där Rickard. Vi ska prata lite grann om en grej som jag gjort. Det var ju lite stort att bära upp det här. Fantasifrågan. Men vi har sedan ganska lång tid tillbaka börjat fundera på hur man kan faktiskt ta sig an vissa problem som man framförallt har inom den finansiella sektorn. Och idag då kommer vi visa lite grann hur man på ett ganska enkelt sätt man kan analysera, titta på finansiellt data ur ett annat perspektiv och ett annat verktyg. Kan du plinga där, eller om man säger pling så får du trycka fram. Bra. Men först lite grann lite om vilka vi är. Så jag heter Oskar, driver idag mitt eget företag som heter Bricksource. Jobbar som arkitekt väldigt mycket. Sitter just nu inom telekomsektorn och det är första gången på länge jag har bytt bransch. Annars har jag varit på finansbranschen i många år. Och jag jobbar många gånger väldigt brett. Allt från operativ planering infrastruktur till att prata med ledningsgrupper. Och det är väldigt brett spektra. Man får se väldigt mycket och ta sig an väldigt mycket affärsproblem samtidigt som man försöker förverkliga de här i någon form av förverkliga de här i IT-organisationen. Det är väldigt kul. Jag drivs av teknik och kommer från tekniksidan. Så jag är liksom uppvuxen som programmerare i början och sen så tagit mig längre och längre själva affärssidan här i. Så väldigt, ungefär 15 år har jag varit under universitetet. Rickard, som vilken nästa problem? Ja. Jag har 25 år också. Men annars är jag intresserad av mjukvaruutveckling och hårdvara och kombination av det. Inte för intresserad ibland. Fast inte alltid hos kunderna när man dyker på problemet. Men jag vill kontakta Oskar här och man kanske är problem att lösa. Och då fick jag en anledning att köpa in lite hårdvara. Vi testade det, så tyckte jag var jättekul. Så nu ska Oskar berätta lite om det. Ursäkta, först du upp volymen, det var lätt dåligt. Okej, bättre att ha det lite så här kanske? Absolut. Bra. Pling, så här. Ja, nu funderar jag på själva SOX-data. Det är någonting som företag idag, alltså som har bokföring och som vilket alla gör, är då, och som har framförallt affärer med USA, har idag då krav på sig att se till att den är korrekt. Och som hörde då Enron, det var en skandal för ett antal år sedan. Man fick liksom verkligheten att se ut på ett annat sätt än vad man gjorde med bokföringen. Det som hände då var en ganska stor ekonomisk katastrof för Enron och det var ganska så långa fängelsestraff som utdelades där sen efter det. Så då kom man på efter det här att vi måste göra någonting. Och då uppfann två stycken herrar SOX. Och det går egentligen ut på att man lägger ansvar på högsta ledningen i företaget. Ni är ansvariga för ekonomin och bokföringen. Stämmer inte det så det är ni i högsta styrelsen och ledningen som kommer att bli ansvariga för det här. Så då sätter man lite tryck på människor. Och ibland så snackar man också om penningtvätt inom de här sfärerna. Det är egentligen helt olika saker. Men de hör ihop lite grann de här områdena. För att antingen så SOX då går ju, framförallt så går det lite grann på att det står fraudulent practices, där liksom brottslighet liksom. Att man trixar med saker medvetet. Penningtvätt är ungefär samma sak. Det är liksom, man försöker, människor är kreativa. Pling, säger vi det. Och vad innebär det här egentligen då? Och om man då är liksom känner att jag har en misstanke om någonting eller vill kontrollera någonting, så om man ska kontrollera någonting som kreativa människor har gjort, så är det liksom inte, det följer inte det vanliga standardalgoritm. Jag ska kolla av vänster eller höger eller mitten, utan det är ganska mycket erfarenhet som krävs för det. Så man måste på något sätt, man kanske är misstänksam om någonting eller vill kolla upp någonting. Men hur ska man göra det? När det då inte finns en standard liksom, en standardväg. Så man har några misstankar, man måste liksom bevisa den. Då får vi säga pling igen.
Så det man gör helt enkelt är att man måste på något sätt gå igenom materialet. Tänker man sig en bokföring, ja men då får man ju leta på något sätt strukturerat. Och det är man då erfaren så har man sina tekniker man vill titta på. Men det är svårt att kanske sätta en dator på det, utan det är din hjärna, det är kreativitet. Det är det som gäller. Förresten också, fråga gärna om ni känner för det. Så idag är det lite grann så här att känns det som att vi försöker massa system för att lösa våra problem. Men det som är absolut bäst som har att dra slutsatser, det är ju faktiskt vår hjärna. Det är ganska enkla medel ska vi dra slutsatser. Och därav då, om man då tänker sig att man har en ganska stor mängd med data, en bokföring för ett litet företag, det kanske inte är så stort, men går vi in på Ericsson eller Enron saker, det är ju liksom, det är miljontals poster i de här, man ska gå in på detaljnivå. Och det sätter man inte någon revisor på att sen gå igenom det där. Det är ganska svårt. Så då måste man på något sätt kunna hitta i den här informationen. Och det är där då vi har funderat på en sökmotor. Det borde vi faktiskt kunna använda. För att låta analytiker och de som är erfarna göra det enkelt för dem. Det är faktiskt så att säga till att någon ska få en massa databasfrågor hit och dit. Det är inte aktuellt i ett sånt här scenario. Det är helt ointressant. Det är ingen som kommer klara av det. Så därför så borde vi kunna söka typ alla Google exempelvis. Fast kanske på ett lite mer strukturerat sätt. Så sökmotorer då. Och då finns det en massa gratisverktyg. Idag, som ni säkert kan titta på det här, så finns det Apache har haft ett projekt som är ganska länge som heter Lucene. Och på den har vi fram två ganska kompetenta produkter. En som heter Solar och en som heter Elasticsearch. Den senare har man säkert hört talas om en hel del. Det som är bra med de här grejerna är att man kan nästan få indexera, som det heter, göra det sökbart på massa olika sätt. Fritextsökning är en sak exempelvis, att kunna indexera allting du har och lägga på samma fält så du kan söka det. Men du kan också spesa exakt, ja men det här är ett heltal, det här är flyttal, det här är en sträng för exakta sökningar, för frassökningar och allting. Så det går jättemycket med de här grejerna. Och de är så gjorda för att söka. Det är det som är grejen. De är bara för att söka, bara för att hitta. De bryr sig inte om hur det ser ut under, hur informationen ser ut under. Det är helt ointressant. Och det är också ointressant när du söker efter någonting som användare. När du söker på Google, du bryr dig inte om hur en sida ser ut. Du vill bara information. Du vill bara hitta dit. Och det är lite grann samma sak här. Jag vill bara hitta det jag söker efter. Och så det sista då, don't care about input or read. Det är faktiskt så att en sökmotor, vi föder den med data underifrån. Och så tar den hand om det enligt vissa konfigurationer som är gjort. Och det som händer då, det är att de kan söka den, de kan föda den på flera källor. De kanske har ett bokföringssystem, de kanske har en e-postdatabas, ett kundsystem, allting tillsammans. Så kan jag föra ihop alla information utan att flytta den. Och det är ganska intressant. För när man börjar slå ihop de sakerna, det är då vi kan få det här värdet i sökan. För att söka en bok för exempel ser man siffror, det är inte ointressant. Men om jag då helt plötsligt kan säga, men vänta lite, jag får ett utbetalning, det är därför det. Och en sökmotor kan hantera jättemånga dokument. Om man tänker mot en relationsdatabas så det börjar ju gå lite knackigt någon gång när man har någonstans 100 miljoner, 200 miljoner dokument eller poster. Det blir inte så snabbt längre, ska man då lägga på fritextsökningar och sånt, så blir det jobbigt. Det är också så att man kan ha tusentals fält. Jag har tidigare jobbat med finansiell information eller företagsinformation. Och till exempelvis UC och så vidare. De har liksom hundratals olika parametrar på ett företag. Vi kan söka och begränsa information. Och det gör de jättesnabbt. Men att ta en relationsdatabas har de en tabell och sätter upp 3000 kolumner. Det kommer inte funka. Det kommer gå sönder. Normalt sett så är det sökmotorer supersnabba. För att på Google exempelvis, det är ju svar på millisekunder. Och det är likadant om man använder de här Solar och Lucene, Elasticsearch. Det är millisekundsvar vi får oftast.
de är då hårdvarumässigt så kan man liksom skala de här dynamiskt. Man vill inte som inte börja med den fetaste jätteburken utan man lägger till lite grann så det kommer. Och klinga igen. Vad är de inte så bra på sökmotorer? Då jobbar på platta datastrukturer. Och då tänker ni så inga jobbings, ingenting. Nej. Men det är inte intressant om jag ska söka. Helt ointressant, jag ska bara hitta information. Jag ska inte leverera information. Jag kanske bara ska hitta en pekare till information. Eller ett litet utdrag ur den. Det är en sån här preview-text. Bra. Och hur funkar det om man tänker att man ska analysera det här? Det är ganska enkelt så tittar man på antalet. Och om man så tittar på ett antal och så vet man okej, om jag har ungefär 5 miljoner poster tillsammans totalt sett så kan jag då självklart gå in och titta på om man idag de här 5 miljoner, så 1,3 miljoner posterna, så vet jag att jag har råd till betalningstransaktioner då. Så vet jag att det är 100 000 som har gått till Citigroup i New York som kommer från Irak. Ja, det kanske kan ge mig någon information. Vänta lite. Idag, de här tiderna, vi vet att vi kan säga rakt ut, banker och sånt, alla i hela världen, det är liksom Syrien, Irak och de länderna, Italien här, men det kollar man extra på idag. Alla gör det här. Det är inget konstigt, för det är direktiv inom penningtvättslagen som säger att vi måste titta på det här. Och då kan man ju titta på det och säga, men vänta lite, kommer det massa betalningar från de här ställena? Ja, då kanske vi måste gå in och titta lite djupare på det här. Eller så att vi inte har så mycket information om det här. Ja, men då kanske vi kan låta det vara. Eller hittar vi någonting som är väldigt stora belopp. För det handlar om finansiering av terrorism exempelvis, som idag som idag faktiskt drabbas av. Men det går också, om man tänker sig i vår bokföring exempelvis, så kan vi se att i september så hade vi väldigt många transaktioner till ett visst företag på små belopp. Har någon varit kreativ kanske slänger på, om jag under $1, det syns inte så mycket. Men om man har många tusen sådana betalningar, då kanske man har någonting. Men för att hitta det här så är det inga standardlösningar vi kan komma med. Det är någon som har erfarenhet, som vet hur de ska hitta den här informationen, som faktiskt gör det intressant. Är du med? Så plingar vi igen. Så, om man ska konfigurera upp en sån här information då, så från olika datakällor, så är det ganska naturligt att tänka sig, vi måste nog hitta någonting, nyckelinformation. Har jag e-post i ett system så kanske det måste vara kundnummer i varje fall, så jag kan liksom hitta. Har jag betalningstransaktioner så är det väl en transaktionsnyckel från olika delar, eller ett namn på en person och så vidare, så jag kan knyta ihop informationen från olika datakällor med varandra. Det är jätteviktigt, för annars kommer jag aldrig kunna jämföra information, för det handlar ju faktiskt om att kunna sätta någonting i relation till varandra. Där. Allting behöver inte matcha, utan det är bara det vi ska söka. Sen kan vi använda en sån här mailing, om man har lagt in massa datakällor så kanske man inte behöver söka på allt, men kan använda olika syften självklart. En del grejer går kanske ut att titta på om det är någon kriminell verksamhet. Andra kan ju vara bara, nej, men jag vill indexera upp all kommunikation jag har haft med mina kunder. Det är ett annat sätt att se på det. Ja, då kanske har något system som skickar sms, något som skickar e-post, något som skickar vanliga brev. Det går från olika system. Vi vet stora organisationer, det är olika system. Ja, men lägg in den informationen, det vill söka. Då ska han få ut det. Blink. Så vad skiljer det här från B-världen då? Tittar man på ClickView och så vidare så är det så att de tar inte så mycket information, utan där är det ofta som man vill se trender och så vidare. Man kanske kan hålla på med en miljon poster. Man har ofta en färdigberäknad kub. Man har liksom plockat ut ett segment till sin information som man tittar lite extra på. Och det är bra. Men det är framförallt för att se trender och så. Kanske att kunna, när man har lite mindre mängder, kunna titta på exakt någonting. Men det är lite svårt. En sökmotor å andra sidan, det söker hela mängden. Men jag kan absolut inte göra samma sak som titta på trender och så. Det går inte. Utan det är mycket det här, av den här mängden så har jag så här många givet de här villkoren. Så, flingar vi igen.
Så om man då skulle ta det bästa av de två världarna så kan man ju faktiskt använda sökmotorn att hitta den informationen. Så att det har 1 miljard olika poster. Ja, men då kanske jag kan söka upp den informationen jag är intresserad av. Exportera dem. Eller peka ut dem. Och analysera dem i ett ClickView eller liknande. För att där se trender och sånt. Så använder båda de här delarna är ju jättebra. Men tänk om man använder med olika syften. Så, och så kör vi omkring till. Då ska vi köra lite demo här. Och då kan du få hålla micken. Vi ser om det här lyckas. Man måste stänga ner den här. Jag bara ställa en fråga under tiden. Ja. De som använder det här systemet, är det folk som sitter på banker och ska se till att det är schyssta affärer som folk håller på med? Eller vad är det för människor som använder det här? Ja, det kan vi säga. Som är det då, så i det här konceptet som vi har gjort här, så är det framförallt analytiker och så vidare. Det är erfaren personal som letar efter saker och ting. Jag kan inte gå in exakt på vad det är de gör, men tanken är ju som frågar om, jag bara som frågar så där, att kunna hitta olika mönster och trender och kunna beskriva sina, eller få liksom bekräftat misstankar om någonting. Ja. Så det kan ju vara allt från penningtvätt till att titta i bokföringar till att, egentligen vilken information som helst. Det behöver inte vara en finansiell information det här. Det kan ju faktiskt vara vad som helst egentligen. Ja. Jag tar det lite grann här. Men om man tänker sig så här, du får hålla mycket. Vi kan ju checka på fritext till att börja med. Man kanske skapar sig en form av, skärmen var inte så stora, sökstrategier. Att man kan, om vi nu har indexat upp, vi har ett gäng olika fält där som det här är betalningsinformation. Det är bara fake där som finns överhuvudtaget. Men då finns det massvis av informationer i sådana här betalningsmeddelanden. Och då kan man tänka sig att man kan söka individuellt på respektive fält eller man kan fritextsöka alltihopa. Nu gjorde jag så här att jag fick faktiskt, jag såg att det var en liten grej som var fel med informationen från början. Så jag fick göra om den i morse nu. Så jag skapade lite nya sådana transaktioner. Så jag hoppas att det ska gå bra här. Där kan vi titta på här. Ganska ju många som har gjort eurobetalningar här. Någonting av de här ligger ungefär 200 000, ungefär 200 000 transaktioner i morse. Kan lägga på USD också. Så om man tittar på transaktioner som har gått via USD och eller euro så är det 25 000 stycken här. Och vi kan inte tänka oss att den har gått ifrån, vi ser att det är någon Bernhard här, Bertan som har ännu mer fejkat data. Du får hålla den. Kan du gå till den? Så om vi tar på det är väldigt jobbigt att skriva så här. Ska jag titta på namn och mottagare kanske. Och se hur det funkar här. Jag behöver vårdstycken. Stämmer det någonting? Det är något problem. Så man bara kan browsa var inte mottagaren och ha vilka delar? Ja, vad menar jag? Det kan jag säga. Det är väldigt jobbigt att få skriva sig. Men vi köper på fritext så kan det finnas med. Här har vi 867 stycken transaktioner. Och om vi väljer vilket belopp han har gjort
det här ser lite bättre ut om man har lite större skärm. Ska se att det blir lopp. Då är det så här, nu har jag lagt in på en lite guidad sökning här, men så man kan liksom söka intervaller, det blir ju väldigt smidigt här. Det var 129 stycken som har gjort som över 57 000 kronor. Men ni förstår lite grann principen. Att man kan gå och titta på flera olika värden och liksom zooma ner det här. Det var liksom... Shit, det såg inte bra ut. Men när man gör det här då, så framförallt om man tittar på informationen och så zoomar sig ner, för det är det som är hela tanken, att man börjar någonstans söka ganska brett och så tittar man på olika delar. Och som ni ser här, det är inga databasfrågor vi använder oss överhuvudtaget, utan tanken är att vi ska kunna söka ganska fritt med de här delarna. Det finns en fritextsökning helt och hållet i det här, så man kan, det var inte lagt upp alla fälten bara rakt upp och ner sen, men det är klart, då är det ju text man söker på. Till exempel ska du söka på ett specifikt värde. Ja, det var väl... ska vi sätta igång den vanliga prestationen? Ja, ska jag säga att det här demot som körs lokalt på Oskarsmaskin. Den klarar lugnt att hålla 15 miljoner poster, fast det bara är en laptop då. Men jag blev kontaktad av Oskar i alla fall att vi skulle lösa en teknisk uppgift, och om vi plingar här så hade vi samlat ihop några krav på en tänkt produkt då. Och de här kraven kommer från misslyckade projekt. Kunderna kunde inte lösa de här problemen själva. Och det är inga särskilt stora siffror, men de är oftast fast i befintliga lösningar och en befintlig organisation. Och då klarar de inte att lösa de här ganska enkla kraven bara. Och kraven var bara 30 miljoner händelser per år. Det kan vara betalningar, e-mail eller vad som helst. Du skulle kunna söka. Du skulle kunna ställa frågan: hur många betalningar har skett i Ryssland sista månaden? Och en annan funktion man vill ha är att man skulle kunna plocka ut originalbetalningar. Inte bara hitta ID-numren, man ska kunna få tillbaka dem. Så det ska vara sökbart och man ska kunna få tillbaka originaldatat. Precis. Och då, jag har inte samma erfarenhet av Oskar av kuber och sånt där. Det tycker jag är sjukt krångligt. Men solar hade jag på. Så det är en spelare i alla fall för indexeringen. Och sen behövde vi någonting för att lagra originalen också, originaldata. För det vill man helst inte göra i indexeringsmotorn. Och då testade vi runt lite. Det finns en uppsjö av NoSQL-databas på det här, men vi fastnade för Cassandra. Det är så att de har rätt lätt att få igång och det verkar väldigt snabbt. Så det här var vår idé. Med Solar och Cassandra så kan vi lösa de här enkla kraven. Så då bestämde vi oss för en bock. Proof of concept. Och då fick jag tillfälle att köpa in en snabb server då. Som jag inte fick ha på hemma för att den lät så mycket. men den var ungefär 128 GB och väldigt snabb enterprise-disk. Men det gick inte på med 60 000 ungefär när jag köpte in den. Den skulle i princip kunna driva väldigt mycket faktiskt hos en större bank till och med. Så det är ganska, om man väljer rätt hårdvara och rätt mjukvara så kan man göra rätt mycket. Nu vill man inte bara ha en server, men det var det jag hade råd med att testa. Om du backar lite, nu var det lite snabbare. Så vad vi gjorde var att vi satte upp Solar och Cassandra och skrev väldigt tungt lager av egen mjukvara. Och då provade vi då, funkar det här? Och så förde vi in 30 miljoner transaktioner då, för årskravet då. Och det gick på 12 timmar. Stod den och tuggade. Och då var vi stenöjda, för vi hade inte optimerat någonting. Men det skulle alltså ta en månad. Det här skulle vi klara på 12 månader då. Men att jag klarade av det på 12 timmar så tänkte jag att det här, då är vi rätt ute i alla fall. Och man kunde söka på 10 millisekunder så fick man det vanliga svaret bara. Och man kunde plocka ut datat. Och där var jag lite besviken först då, för det tog 35 minuter att få tillbaka 350 000 betalningar
Men så jag visste att den här lilla hårddisken jag hade köpt, den klarar 460 000 4K-filer per sekund. Men vi klarar ändå kraven utan problem. Men där har vi lite optimering att göra och förstå var försvinner som ligger en overhead i det här. Men det är inte dåligt ändå för 350 000 på 35 minuter. För det klarade inte befintliga kundsystem, det fanns inte på kartan. För de satt fast i gamla komplexa saker. Ja, det kan det bli. Så det var då bocken klar. Och då är det så att Solar och Cassandra kan man ju dela upp på flera maskiner för att den fysiska har inte mer än 500 gig i ram. Det är max. Du kan få 1000 gig i max för de flesta modifikationerna. Och då, om nu indexet skulle stiga över det, och det kan det göra om du har 10 års finansiell data, då kan det bli stora grejer. Då måste vi dela upp det här indexet på flera maskiner och det klarar Solar. Sen finns det även andra orsaker att man vill dela upp det på flera maskiner. Det är ju redundans då. Om en går ner så fortsätter systemet att fungera. Plus att när man indexerar så vill man dela upp jobbet. Så här skulle det kunna se ut då. Och strecket i mitten, det är att det är två olika datorhallar här. Så att den här emellan, inom datorhallen, de har 10 gigabit nätverksförbindelse. Medan datahallen, mellan datahallen så kanske man bara 1 gigabit. Och kravet var också att man skulle kunna slå ut en datorhall och så ska det ändå fortsätta fungera. Och det går att göra med Solar och Cassandra. Det finns inte. Sen står det ett annat litet djur där som heter Zookeeper. Och det är en koordinator. Det är en kombinerad lastbalanserare och koordinator. Så att om några noder går ner så håller Zookeeper reda på det. Så att när man går upp igen så ser de till att synka upp så att automatik då. Helt enkelt. Så nu kan vi klinga lite där. På den förra bilden var det 12 stycken noder. Om man kör 12 stycken servrar, det finns effektivare sätt att göra. Så vi kom fram till att 4 servrar i det här fallet var ganska bra. Men vi lägger då Solar och Zookeeper och Cassandra på samma maskin. Och i och med att vi får in mindre servrar så kan vi lägga mer mindre pengar på ramen som är inte viktigt då. Så att om man har den här uppsättningen då skulle det vara på 80 000 förutsatt då att det finns nätverk, det finns rack och det finns annat. Men själva servrarna, 4 stycken ganska små servrar tycker jag, skulle hantera då 30 miljoner händelser per år. Så det kostar 80 000. Och det kan vara bra inställningsargument att man kan skala upp där sen och köpa till noder efter 1 år då, när det tar slut på minnet. Så det tror jag är ett bra inställningsargument. Men så tittade jag ändå på, kan man undvika det här att efter 1 år behöva tillföra mer noder? Det kostar ganska mycket av IT-konsulter i driften och det är en liten risk att man ska göra det här. Så att om vi hoppar till nästa bild så står det bara 15 år istället för 2 år. Och där börjar det lite med. Vad händer om man lägger på lite mer avminnare? Vad kostar det extra? Den kostnaden är 200 000 år. Då har man 15 års marginal. Så då kan den här maskinen stå i en garderob i 15 år innan den blir full. Och om man satt upp det rätt då så står det att redundansen där är 3 och 4. Det betyder att varje server klarar sig själv. Så att om 3 stycken server dör så fortsätter maskinen inte då. Så den interna IT-avdelningen behöver inte ens bekymra sig om pensionen. Men det här kan vara, den kostar ju mer hårdvara, men det är ändå ganska lite hårdvara. Det är från 280 000 för de här servrarna. Och det är inte alls mycket för en bank eller större organisation. I och med att det här ska sköta sig själv väldigt länge. Sen kan man ladda lite med siffror. Om man har 300 miljoner transaktioner per år, då skulle det här hårdvaran bara räcka 1,5 år. Sen, om man vill ha allt index i ramen. Men så många händelser, då är man uppe i kortbetalningar. Och då har man mer pengar att lägga på hårdvaran, så då är det inget problem. Och sen
lärde oss lite under resans gång här, det var att Solar, den behandlar alla noder likvärdigt. Medan Cassandra, den kunde ha en nätverksstrategi, en strategi, så att den kunde förstå att man kunde gruppera noder så att inom en datorhall så är det närmare mellan två noder än mellan två datorhallar. Och det kan man sätta som en inställning i Cassandra. Jag antar att man får fördelar då att den ena datorhallen slås ut och det bara finns två. En annan datorhall kvar och då vet man att det är samma grupp. Ja, ungefär. Vi kan sen var det vi jämförde med andra verktyg på vanliga stöddatabaser och sådär som kanske banker kör mycket mer och där. Och de är bra, men man får massa saker på köpet med Solar som man liksom inte har tänkt på det. Men den kan till exempel identifiera språket då. Inte till 100%, men man kan få en hint då att det här var engelska, det här var svenska. Så det kan ingå i sökuttrycket då. Om man vill hitta transaktioner till Ryssland som är när man pratar kinesiska. Kanske inte kinesiska, jag vet inte om det stöder, men det stöder i alla fall att det kan hitta språk. De har flera sådana features som man liksom kan nyttja. Och dessutom om man satt upp ett sådant här kluster då, så kan man sprida ut beräkningar med hjälp av Solar. Det var någonting jag inte hade tänkt på först då. För att få fart i det här så var vi tvungna att ha ett kluster innan som parsade upp alla meddelanden och förbehandlade det. Och det är också hårdvara som går till det. Men man kan faktiskt med den här Solar-plugin som heter Broadstore, fantasibäst namn kanske, så kan man sprida ut sin generella beräkning eller förbehandling till Solar-klustret som normalt bara har indexerat. Det tyckte jag var intressant. En annan grej här var att SSD-priserna har fallit fruktansvärt för de snabba SSD-erna de sista månaderna. Samsung har stängt in en SSD här som när vi köpte den här, då kostade det 20 000 för 800 gigabyte med en Intel, den är väldigt snabb. Nu kan man få samma, alltså ett år senare, för ungefär 2,5. Det är en löjlig prisskillnad, så att det är den här Samsung 950. Den är väldigt intressant. Den är nästan lika snabb som Intels. Det skiljer lite, det är att Intels kan ha lite längre livstid om man skriver väldigt mycket på den. Men annars är det en enorm prisskillnad. En femtedel, en fjärdedel kanske. Det var en dragning i turbofart och Solar och Cassandra. Sen är det du, Oskar. Ja, så här, vi har gjort det här. Och man kan ju tänka sig så här att sätta upp en sån här, det är bara standardprodukt egentligen. Som Niklas sa här, vi har ju knackat upp ett väldigt tunt lager ovanpå det här för att koppla ihop de här grejerna egentligen. Jag tror inte det är många tusen rader kod, 2000 rader kanske. Om ens det. Jag tror nej, 1000. Ja, alltså det är extremt lite kod. För att bara få upp det här. Trots allt så är det ju en del saker man måste tänka på för att få det att fungera. Och det är liksom att sätta upp Cassandra som du sa exempelvis. Anledningen till att man väljer sån teknik eller Solar, det är för att de kan ju skala ut dynamiskt. Köp inte värsta burken på en gång, utan vi köper som vi har nu och så lägger vi och så när vi behöver mer så lägger vi till en burk till. Så man bygger lite som man bygger Lego nästan. Och det gör ju den här tekniken ganska... Du kan ju leva med den ett tag. Och så kan du kanske beräkna den kostnaden lite. Du behöver inte ta en capex bara på en gång som är ganska hög. Utan du kan leva med den tiden och köra kanske mycket på OPEX. Det beror på hur organisationen vill fördela sin budget. Det kan också vara bra att veta. Så vi har liksom paketerat ihop det här så, på ett sätt som kommer göra det lättare. Så självklart är det så, är man intresserad av det här så kontakta gärna oss. För vi har ju gjort det här ett par gånger nu och det är liksom, det är lite lättare då att komma igång. Framförallt så är det de här delarna att titta på. Det är inte bara teknik i allting, utan det handlar ju faktiskt om att titta på informationen man har. Och se hur ska jag lägga ihop den här. Förutom att göra det jobbet så blir ju det här ganska lönlöst. Spelar ingen roll vilken teknik jag har och inte vet vilken information jag har.
Och som jag sa, och Rickard också påpekar, det är ju faktiskt inte bara finansiellt. Nu har vi varit mycket i finansbranschen, men det här går ju faktiskt att använda till egentligen vilken information vi vill. Det är ju bara man kan sätta jämföra informationen. Det finns ju inget hårt som säger att vi ska söka på ett belopp. Det kan ju faktiskt vara att vi ska söka på e-postadress. Eller, ja. Precis. Så, en annan sån här övriga frågor, annars bör det kännas hyfsat klart. Ja. Många av de här... Så kan jag prata lite friskare här. Många av de här söklösningarna baserar ju på att man indexerar och man kan bli implementerad kontinuerligt indexerar. Och undrar jag, hur har ni tittat på det råddatat? Har ni bara utgått från den basstruktur som finns? Om ni liksom sökt förfina hur man indexerar? För det kan man ju själv styra vilka fält och hur man vill dela ut det. Hur har ni resonerat där? Och en ytterligare fråga till det. Det kan ju finnas behov att man kontinuerligt utvärderar hur man indexerar beroende på att data förändras strukturen. Ja, vi börjar med fråga 1 då. Har vi tittat på fälten exempel som man gör det här? Ja, det har vi. Och till att börja med så är det så. Det är ju alltid en process för att få saker och ting jämförbara. Så att om man tittar på det här meddelandet, så betalningsmeddelandena, de ser inte alls likadana ut. De ser helt olika ut beroende på om det är en kortbetalning eller om det är en vanlig Swift-betalning i ett visst format eller en överlåtningsbetalning. Det är så jättekomplicerat. Så man får ju ha på något sätt en rutin för hur man transformerar de här till något likvärdigt format. Det kommer inte ifrån. Så vi kan ställa fält mot varandra. Så det handlar ju fortfarande så att om jag sätter e-postadresser i ett fält så måste jag hitta e-postadressen i alla meddelanden och sätta dem i samma fält. Den kommer vi inte ifrån. Hur mycket man vill göra detta. Och den andra frågan, så kommer det var frågan om implementering och indexering. Kör man indexering om varje natt eller kör man kontinuerligt när det kommer in ner data? Ja, den här klarar ju kontinuerligt att trycka på hela tiden. Men om det finns system, det kan det finnas i gamla banker och samlar på sig kanske under dygnet och sen kommer en match. Så att det som är kännetecken för solare och sånt här kluster är att den är oerhört snabb. Så att det kan komma en batch, men klarar det liksom. Det kommer det kontinuerligt. Och sen det frågar där lite grann om man behöver ändra indexeringen lite på rätter och sådär. Så är solplattformen väldigt flexibel. Man kan ha sin... Om vi hade det där med 4 solplattserver, så lägger du en konfiguration där du talar om vilka skillnader har och hur vi indexerar så. Om man efter ett år kommer på så jag vill göra det här lite grann. Då behöver vi liksom gå in i live. Så du skapar en ny konfiguration där du modifierar ditt schema som du vill ha den. Och kanske även lägger till mera servrar som ingår som kan lägga ut en charge. Det kan du göra med det gamla snurra på. Och så kan du prova liksom att kopiera över gamla data genom en slags konverteringsrutin under tiden medan det fortfarande lever kvar. Så man kan ha flera konfigurationer där. Och det är verkligen jättesmidigt så man slipper den här live-känslan att man måste över en natt och göra om allt. Utan det kan du göra under tiden och sen när det är så stänger av den gamla konfigurationen bara. Det är väldigt flexibelt faktiskt. Och vi kan säga också att om man jämför med relationsdatabas så är det ju så har alla fält och du kan få joina och sådana saker så är det är klart att det är lättare där istället än en vanlig fråga. Det är bara när det kommer upp i datamängder då hänger de inte med de här. Har vi 1 miljard post exempelvis då behöver man ganska kraftfull dator för att kunna joina de här grejerna. Det har du för mer än 1 miljard då är det definitivt svårt. Nu har ju vi som sagt 350 miljoner kronor. Jag har ju kört någon sån här data warehouse-projekt och man försöker vända upp och in på de här grejerna. Det är ju beräknat som står under en natt 10-12 timmar kanske att köra med joinerna. Några av det var hyfsat vassa servrar. Men det är som du säger, det är en nackdel. Man kan visst behöva indexera om vissa saker eller lägga upp det om man kommer att använda andra saker. Så det är klart, det är en nackdel. Men det är också, man får med att göra, men de är ganska snabba. Jag drog in de här i morse och de här 350, vad jag sa, 500 000. Nu sa du att jag hade 15 miljoner du har kört på laptopen också. Man gjorde 150 000 på 5 minuter och sådär som jag genererade bara och körde in. Så att den är snabb. Jag har en fråga. Det här har fått lite intrycket när jag pratar med er kollega. Ni har kommit in i en traditionell datormiljö med
verksamhet som har hållit på under många decennier. Man har en dataavdelning, man har ingrodda sätt på hur saker och ting ska göra, man har stora datorer och så vidare. Har det varit lite grann så här att ni har kommit in utifrån och liksom fått hoppa in luftlandsatta och med en ny teknik som organisationen inte känner till och så har ni löst problem väldigt kostnadseffektivt och på ett sätt som har varit lite överraskande för organisationen? Ja, så är det. Man kan säga att ett problem som löses här exempelvis, de är på flera år egentligen och tar upp det här. Så vi gick in på 1,5 månad. Och de var jättesura på att göra det. Jo, det är väl klart att det kommer in med sånt här. Det blir ju självklart en konkurrenssituation man kommer in i. Det är en konkurrenssituation av IT-avdelning versus några andra. Och det är klart att det är det är klart att det finns internpolitik. Det ska man inte sticka under stol med. Så att tekniken är inte det svåra i de här grejerna många gånger. Utan det är att ta sig framåt på ett bra sätt för att få med det här. Alla komponenter som ni använder, det handlar om öppen källkod. Allting är öppen källkod. Varenda grej här är öppen källkod. Som jag sa, det vi har lagt till då, det kanske är, jag tror inte det är 2000 rader kod. Jag tror inte vi kommer upp i det. 1000 rader. Jag har lagt ett litet lager ovanpå stora. Och så och det här webbgudet som jag såg där, det skrivit Angular, det gjorde jag på 2 dagar. Så, ja, det är mycket konfiguration. Ja. Hur många människor som sitter och kör här nu? Det är revisorer och människor som ska svara på sakfrågor. Ja, alltså just nu så är det så att vi försöker få ut att det gör det. Så kan man säga, just nu så ligger det sådär. Det är väldigt många som visar intresse för det här. Och så vi tror ju på stenhårt att just den här grejen att kombinationen traditionella BI-system och det här. Man kör det här för att hitta det man vill. Och så plocka ut det datan och sen klicka in det. Exempelvis för att se trender. Eller om du kan ju få direkt fakta här. Någon sista fråga? Kom igen. Ja, först undrar jag, har lösningen något namn? Och sen så undrar jag också om det finns någon möjlighet att lägga in beräkningsfunktionalitet i sökmotorn så att säga för enklare aggregat till exempel. Ja, ett bra namn är ju faktiskt någonting, så det kan du lyfta Rickard, för Rickard är en sån här person, du har ju mycket så här fornnordisk mytologi i den här... Ja, nej, men vi har en samlingsnamn, det är Ginnemagal. Först så hade vi lite sådana här tuffa namn som Börnhol och lite sådär. Men alla var ett tagna på men Ginnemagal var ingen som hade tänkt på. Ja, det var det enda jag kom ihåg från skolan faktiskt. Det är svenska lektioner. Det är kaoset innan ordningen då, dessutom. Det går inte ut att göra, men det är ett arbete. Vad vi jobbar på nu är att få ut en virtuell maskin som innehåller hela maskineriet med 4 stora rutor och 4 examensrutor. Så man kan dema på sin egen laptop. Beräkningar så. Ja, beräkningar. Ja, jag som en människa som jag förstår alla frågor. Jag måste ta till mig en fråga. Men jag var inne lite på det med den här synen över belopp. Att man kan sprida beräkningar i det här redan befintliga klustret. Så, med hjälp av den Solars vanliga sätt att sprida frågor. Men det är nog ganska så att de går där. Så här är det, när man har det här, om man tänker sig på något dokument som kommer dokument för dokument. Så, alltså att beräkna i en sökmotor, det gör jag i små saker går det att göra. De är inte liksom supergjorda för de här sakerna. Det är klart att vi kan beräkna summor och sådana saker. Men det man kan tänka sig att man gör det, att man utökar informationen med resans gång. Exempelvis att om vi ska räkna om en valuta från euro till SEK, exempelvis sådana saker. Då kan man göra det innan man drar in det här. Eller om vi ska göra någon mindre analys på vägen. Man kan ju tänka sig att man hittar någonting, småsaker. Det går ju jättefort att ställa de här frågorna. Det är ju alltså millisekunder. Så om man tänker sig att man flöde från vänster till höger så är det bara liksom först gör det här, sen gör det här, sen utökar informationen innan vi lägger in det. För det kan ju vara så att man vill göra mindre analyser på vägen. Och för att kanske vara pling någonstans i realtid. Eller för här kör man dokument för dokument. Det blir ju i stort sett realtid. Det är ju sökbart kanske bara alltså mindre än en sekund efter man har fått det här. Så det är så sätt nära realtid. Så realtid ska vara. Ja, tiden måste vi hålla. Det var någon fråga till där. Är det kortis eller? Ja.
Ni nämnde internpolitik. Hur hanterar ni den? Ja, nej, men det är så här. Alltså, man kan inte komma in och buffla på järnet. Liksom, utan får man inte göra den här nyhetsprincipen. Men det har ju aldrig, det lönar sig väl sällan att gå in och ställa sig på toppen av berget och säga att man är bäst på en gång. Utan självklart så måste man får åka slalom lite grann i organisationen. Så handlar det nästan alltid om i de här delarna. Man måste tillåta sig att gå åt vänster och gå på mina, gå till höger, gå på mina. Så får man liksom zooma sig in så här. Till slut så hittar man. Och men det blir väl aldrig sällan som man tänkte i början. Utan någonstans är det så att man måste behöva acceptera att man ska hitta hur organisationen jobbar och sådär. Så. Det finns tid för mer frågor i pausen. Vi förbereder oss här i 4 minuter. Så Kan man fråga?